Jag har en vän som blev dömd för mord. När jag drömmer på kvällen jag spiller blod. Blev jag fri från brott för jag sa ej ord. Jag var 15 år och allt jag förstod. Min mamma är stolt för jag började rappa. Jag pippade branschen när jag släppte valsa. Har en svag relation när det gäller min pappa. Är jag och han, jag vill det musik, jag ska satsa. Har en köp som blir bara kallare. När vi var 15 stod vi och långade. Min bror han sa, du är inte sammare. Min bror då, du måste ha tappat det. Ejo Emil han pushade mig hit. Ejo Adam han hjälpte mig slakta ett bit. Då bodde vi kvar för vi fucking street. Kan ni bry med mitt rätt om fiendens liv. Kokoschap och grabbar kan ni bara snälla vakna. Tar 100 liv för att få er tillbaka. Är det många fitter, är det många hala. Jag springer en boss som jag springer en gata.